Kan du inte berätta? Du har träffat dem båda. – Ja, Trump träffade jag 2002, det var på en fest hos en, en privat fastighetsägare som är mycket större än Trump och som vi var goda vänner med. Och eh, Trump var där och jag gick fram och hälsade och jag hade, eftersom jag då var svensk generalkonsul i New York, så hade jag en svensk flagga på mig. Och då eh, dunkade han mig i ryggen och så sa han att “well, I have Swedish roots, alltså jag kommer från Sverige. Och det var ren lögn. Utan grejen var ju att hans farfar kom från något som heter Kalstad i Rheinland-Pfalz i Tyskland. Och så började de bygga billiga bostäder för nyanlända och sen när strömmen av tyska judar kom och de ville inte ha en tysk hyresvärd och då sa Trumps pappa att nej, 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 jag är inte tysk, jag är svensk från Karlstad. Och det där var ju ren bluff. Och det där har utretts ordentligt. Men Trump har ändå upprepat det gång på gång så han vet att det är bluff. Men det är ju då så att varje möte han har, hur oväsentligt det än är, det är ett säljtillfälle, då säger han någonting bra. Och Biden har jag träffat eftersom Biden är med i något som heter Swedish Council i kongressen där de som antingen har svenska rötter släktrötter eller på något sätt är engagerade för Sverige är med. Och Biden är med därför att han kommer ju från Delaware som är den gamla svenska kolonin på 1600-talet. Men sen är han också engagerad för Raoul Wallenberg i ett sammanhang som jag träffat honom också några gånger. Och han gör ett väldigt sympatiskt, kanske inte medryckande men väldigt sympatiskt intryck när man träffar honom. Just det, nu när, jag, när du berättar det här så gissar jag att Biden vart en favorit för dig. Ja, ja. Vill du berätta lite, du säger ja, varför? Ja, därför att han är en ganska försiktig, rimlig person. Man kan ju säga att Trump utmärks ju för att han vill bestämma allting själv. Det gjorde han även när ni träffades va? Ja, ja, det, ja. så har det alltid varit. Så det var ju så att när han var eh, han var ju länge då chef för ett stort fastighetsföretag och känd för att sparka folk och bestämma allting själv och allting sånt där. Eh, och det där gör han ju fortfarande han tycker att eftersom han är vald till president är det han som ska bestämma allting själv. Och eh, det gör att de har en tredjedel av alla platser i de officiella förvaltningarna tomma. Folk vill inte jobba där och han är inte angelägen att få dit folk. Nu när vi ändå är inne på dem lite så här uh, off the record nästan, Vill du, uh, hur, hur skiljer de sig åt privat som personer? Vilka oh ja. är de? Ja men väldigt. Jag menar Trump dominerar alltid och uh, säger vad som passar just då och drar i med allting och Biden är rätt tillbakadragen, mycket försiktig och sånt där. Uh, de är ju båda uh, lite till åren kan man säga. Jag menar Trump är 74 och Biden 77. Eh, och eh, på Bidens, I Bidens fall märks det lite grann att han är äldre. Det märks mindre på Trump. Mm. Han har alltid varit ungefär likadan. Alltså. <laughs> Jag höll på att säga gå in på Biden här eller eh, Donald Trump när han säger Sleepy Joe. Det ligger någonting i det, eller? Ja, ja han, kall, han säger ju då två saker om Biden. Det ena är att han kallar honom för Leiden alltså den som ljuger. Det är ett sånt där trick. Och sen så säger han då Sleepy Jew och det är ett sätt att antyda att Biden skulle vara lite senil. Mm. Och Med Biden är det ju så att han sluddrar ibland och säger konstiga saker men det beror ju på att han har en bakgrund i att ha stammat. Stammade ganska länge upp i 20-årsåldern men det är ju länge sedan. Men det, det kan ibland påverka hans sätt att prata.